Allt fler människor världen över får kontoret som arbetsmiljö. I de mest industrialiserade länderna arbetar idag fler människor i kontorsmiljö än i verkstads- och fabrikslokaler. Och utvecklingen pekar på ytterligare ökning av antalet anställda inom olika former av kontorsfunktioner. I den här kavalkaden vill vi visa vad Facit är och hur och var Facits produkter används för att underlätta och effektivisera arbetet på världens kontor. Facits produktion bygger på sekelgamla traditioner. För mer än 550 år sedan började den första industriella verksamheten i Åtvidaberg. Idag är generationers nedärvda kvalitetstänkande inriktad på tillverkning av kontorsmaskiner och kontorsmöbler. Produkter som marknadsförs av Facits dotterbolag och agenter med tillsammans över 3000 försäljnings- och serviceställen i mer än 120 länder.